Mitt namn är Ellen. Jag är butikschef här på Guldfynd i Sala. Jag har jobbat inom företaget i 6 år. Hos oss får du hjälp att hitta den perfekta presenten till någon du tycker om eller ett fint smycke till dig själv. Här finner du många guld- och silversmycken, men vi har även inredning och klockor. Vi vill att varje kund ska känna sig nöjd efter ett besök hos oss. Jag tror att jag har blivit nominerad för att jag lägger ner mycket tid på varje kund. Jag vill att man ska känna sig sedd i butiken och få all den hjälp man behöver för att hitta just det man söker. Alla ska få den service som de förtjänar. Det är verkligen en ära att vara nominerad till årets säljare. Och det vore så kul om du ville rösta på just mig. Sala är en så härlig stad att jobba i och jag möter så många härliga människor varje dag.